Vi är här med Ung Fritid och håller i fiskeläger för de som går i högstadiet och lågstadiet. Det är viktigt att lära sig djur och natur. Det är viktigt att lära sig hur du fiskar. Det är viktigt att lära sig hur du vistas i naturen på ett vårdande sätt. Det har gått bra. Jag har fått några abborrar och sen gädda igår. Och så fick jag en gädda här. Och sen är det ju så himla värt för kropp och själ att få hänga ute bara med friluftsliv rent generellt. Ibland kanske man inte har så roligt hemma. Kan man åka hit och fiska 5 dagar.